Ja, det är Godmorgon Sveriges sista sändningsdag härifrån Almedalen den här veckan. Men aktiviteterna här är ju förstås inte slut än för det. De fortsätter i helgen och imorgon är det Miljöpartiets dag här i Almedalen. Maria Wetterstrand och Peter Eriksson ska tala då. Och en av dem, Maria Wetterstrand, finns här. God morgon på dig. God morgon. Blir det någon slags kanon imorgon då, eller? Nej, vi håller varsitt tal. Vi brukar varva faktiskt, så att vi tar vartannat år. Men när det är valår så tycker vi att då vill vi vara där båda två. Då ska ni höras båda två. Ja. Du, det är mycket Maria Wetterstrand annars nu. Och väldigt fina siffror för dig. Mm. Men finns det en risk, tror jag, att för det rödgröna samarbetet, och i partiet i och för sig, så att det därför slår tillbaks negativt, att en person får ett sånt försteg framför alla andra? Nej, jag tror inte det. Det som ändå finns en risk med är ju möjligen om man försöker blåsa upp någon slags, att det skulle finnas någon slags konflikt mellan mig och Mona Sahlin. Och jag tycker att det har varit sådana tendenser ibland i media, att man har velat liksom fabricera någon sån konflikt. Är det bara i media då? Ja, definitivt. Det har aldrig funnits någon sån, och det finns definitivt inte någon sån. Vi har ett väldigt bra samarbete och stor respekt för varandra. Men det är klart att det måste vara lite besvärande för landets statsministerkandidat att ett samarbetsparti som är betydligt mindre har en mycket populärare partiledare. Alltså hon, i så fall så visar hon inte det för mig. Utan vi har en väldigt bra relation och jobbar väldigt bra ihop, och jag har jättestor respekt för henne. Jag såg dig kasta slängpussar till henne här igår när hon höll sitt tal. Ja, jag tyckte det var ett riktigt bra tal och bitvis fullkomligt lysande faktiskt igår. Det var jättekul att höra på. Ja, vad roligt. Du sa i en tidningsintervju för ett tag sedan att du egentligen hoppas på ganska täta maktskiften och att det är orimligt med ett stort parti som Socialdemokraterna ska inneha makten i vinnerliga tider. Betyder det att ett sånt här samarbete, ett rödgrönt samarbete, de kan inte påräkna Miljöpartiets stöd i vinnerliga tider? I vinnerliga tider? Vi har inte ingått något slags giftermål som gäller för evigt. Men vi har inte heller någon nära förestående skilsmässa. Så, och det där är en beskrivning som inte jag riktigt känner igen mig i. Det vad var det du sa egentligen? Det skrivs ju saker i media som inte riktigt alltid är en helt korrekt tolkning av vad man menade. Mm. Det här är en ganska lång artikel, men, ja, jag vet, men vad var det du sa egentligen då? Nej, men jag pratade om det här att, liksom, historien tillbaka när vi har haft en förväntan på oss mindre partier att vi ska vara passiva stödpartier till en regering, och att det är inte ett bra system, utan både därför att det skapar en ojämlikhet i relationerna, men också för att det blir otydligt vilka det är som är i regeringen. Om det är ett parti som väljer ut vilka frågor de vill samarbeta med olika andra partier. Så jag gillar ju det här med att man får majoritetsregeringar och att vi ställer upp tillsammans och går in i regeringen ihop. Mm, men täta maktskiften, vinner ni nu så lämnar du gärna tillbaka makten till alltså, alliansen nästa gång, eller? Täta maktskiften vet jag faktiskt inte riktigt om jag har sagt på det sättet. Du får jag tala tror, med dig och se vad du kommer fram till. Nej, det tror jag inte riktigt att jag har uttryckt så faktiskt. Men visst är det sunt att det finns olika inflytande vid olika tidpunkter. Det behöver inte betyda att just vi inte ska vara vid makten. Mm. Maria, du har väldigt höga siffror och högt förtroende i alla mätningar just nu. Men det är faktiskt inte bara positivt. Igår så blev du utsedd till, du ska se vad det handlade om, årets miljöhycklare. Det var en person som hade tryckt upp några egna små flygblad som han gick och delade ut, för han är arg för bensinskatten. Ja. Men bakgrunden var alltså att man tycker att Miljöpartiet gör det svårt för folkbilister medan du själv åker flyg och bil kors och tvärs. Det där med att lära leva som man lär, helt enkelt. Alltså det här var en man som möjligen har några fler bakom sig som kallar sig Bilfront, som är liksom lobbyister för att man ska få köra sin bil precis hur mycket man vill och skita i vad det får för konsekvenser för andra människor och framtiden och barnen och folk på andra sidan jorden. Mm. Jag tar inte det på särskilt stort allvar, här, ska jag säga. Här hörs alla opinionsbilder. Och det tycker jag är alldeles ut, men jag får gärna gå och dela ut de där lapparna. Jag fick en själv. Mm. Det tycker jag i och för sig var modigt av honom att ge det rakt till mig, så att det får man väl respektera. Mm. Men du känner inte som en hycklande miljöpartist? Nej, definitivt inte. Men nog ska man vara tydlig med att säga att vi vill inte förbjuda bilar. Vi vill inte förbjuda flygplan heller. Vi har sagt att vi vill bygga samhället på ett annat sätt så att man gör det mindre beroende av bilen och att man ser till att man bygger alternativ till flyg. Och då tror vi att flyget konkurreras ut på vissa sträckor där det är väldigt vanligt idag. Om man bygger höghastighetståg, varför ska man då flyga Stockholm-Göteborg till exempel? Under väldigt många år så var det ju Miljöpartiet i stort sett ensamma om att driva de här frågorna. Nu har många det på sin agenda. Vi hörde när Fredrik Reinfeldt inledningstalet här, så framhöll han just klimatsatsningar och miljön väldigt mycket. Men vad blir skillnaden med
mellan då en rödgrön miljöpolitik och en alliansmiljöpolitik? Det, har ju, det här med hur mycket partierna pratar om miljö, det har ju gått upp och ner. Och det hänger alltid ihop med hur mycket det skrivs om miljö i media. Och det som är den allra största skillnaden, ska jag säga, och det är att vi tycker precis att de här frågorna är precis lika viktiga, även när de inte står på några rubriker i tidningarna. Och det är också skillnaden, en av skillnaderna med ett rödgrönt samarbete, därför att där finns Miljöpartiet med. Och vi kommer driva de här frågorna varje dag, hela tiden, oavsett om det finns något intresse i media. Men man kan ju fråga sig hur framgångsrikt det är. För om tittar man till exempel på kärnkraften, som har varit en av era verkliga stora engagemangsfrågor, så har man ju nu har riksdagen just röstat igenom att man tillåter utbyggnad. Ja, det är ju en stor skillnad mellan rödgröna och regeringen. Mm. Att det tycker inte vi att man ska Men hur göra. Lyckade har ni varit i er opinionsarbete då, när det efter så många år ändå resulterar i en det utbyggd kärnkraft? Så det finns ju egentligen ett väldigt starkt stöd för att vi ska ha ett energisystem som bygger helt och hållet på förnybar energi. Och däremot finns det en slags uppgivenhet kring kärnkraftsfrågan. Där folk känner att vi måste nog ha den. Och jag skulle vilja säga att idag är, tycker jag, det sämsta tillfället att tänka så. För ser vi runt omkring i världen vad det växer med vindkraft, solenergi, vågkraft. Vad mycket bättre vi blir på att spara energi. Och vi kommer att få ett överskott framöver. Och just då drömma till med att bygga 10 nya kärnkraftreaktorer. Mm. Eller öppna upp för 10 nya kärnkraftreaktorer. Det gör ju att man riskerar att stoppa och bromsa hela den här fantastiska utvecklingen. Men det betyder ju ändå att Miljöpartiet inte har lyckats särskilt väl i just den opinionsbildningen. Ja, alltså, vilken möjlighet har du att påverka, tror du, inom det egna alliansbyggandet? När det gäller de politiska frågor som vi har haft möjlighet att påverka på riktigt, så har vi ju gjort stor skillnad. Titta på hur villaoljan håller på att försvinna helt och hållet i Sverige. Därför att vi har med skatter och stimulanser sett till att man växlar över från villaolja till andra uppvärmningsformer. Titta på det här med miljöbilar och jämför Sverige med andra länder. Hur kommer det sig att vi i Sverige har miljöbilar? Att vi har tankställen i hela landet medan de i Finland inte har någonting? När jag åker dit kan jag inte tanka min bil med annat än bensin. Jo, därför att vi har gjort politik av det här. Den här veckan har det pratats en del miljö faktiskt i Almedalen ändå. Eller det har pratats mycket miljö faktiskt. Och det har pratats väldigt mycket jobb. Och där har ju Miljöpartiet sedan lång tid tillbaka sin profil av att inte vilja jobba lika många timmar. Kortare arbetsvecka helt enkelt. Till och med friår, det där är borta från åtminstone partiprogrammet nu, tror jag. Nej, men, då, det är inte. Men hur kommer det finnas 35 timmars vecka i valmanifestet? Ja, vi har ju skrivit i vårt valmanifest om 35 timmars vecka. Men vi har inte lagt fram det som att det är någonting som vi ska genomföra omedelbart. Vi tror att det kommer att komma upp en diskussion under de närmaste åren om det här med arbetstiden. Därför att vi behöver ett långt yrkesliv. Alltså vi ska orka jobba länge. Mm. Idag går många människor i pension väldigt tidigt därför att man helt enkelt inte orkar med. Och det håller inte i längden. Mm. Tack ska du ha, Maria Wetterstrand, som sannolikt har jobbat mer än 35 timmar den här veckan. Ja, det kanske blir det. Tack för att du kom. Ja, tack.